Möjligtvis Joe-gyrot reverserat. Eller borde reverseras. Asså? Ja. Lite... Du får... Den far antingen åt ena eller åt andra hållet. Känns det som. Men kan det göra något, tror du, att han... Nej. Det ska inte spela någon roll. Kan du köra lite Jov här också? Se hur det drar på strömmen. Han blir lite jävligare att köra då. Ja. Det är inte så lätt att veta som... Vad det är som drar ner strömmen. Han flyger rätt bra ändå. Ja. Men alla motorerna går så. Ja. Jag försöker att pressa den lite nu. Få lite strömtoppar. Mm. Ja, det kan bli intressant att se. Ja, jag kan ju testa lite i om bara så. Innan nacken tar slut.